stora problemet med detta stället. Det är att man inte vill åka härifrån. Vi gjorde ett tappert försök i Barolo. Men det var skit jag åkte dit med husbil faktiskt. Parkera utanför, ta cykeln in. Det är en stark rekommendation för det finns ingenstans för husbilar att parkera. Det finns ett fåtal bilparkeringsplatser. Men nu har vi lämnat Barolo efter åtskilliga försök att stanna. Supermysig liten by får jag säga. Men den var pytteliten. Jag hade en helt annan vision i huvudet faktiskt. Men nu vi har väl klättrat ett tag. Nu ska vi sikta in oss på den lilla byn där uppe. Där. La Mora. Minst lika fin. Där finns det lite parkeringar, ställplatser för husbilar. Vilket är jättebra. Så det ska vi försöka. Se om vi får plats. Ja, det är så jäkla vackert här. Men vad mysigt. Area Sosta. Camper. Il Laghetto. Ja, man fick en kod till låset på grinden. Och det här stället är obemannat så som vi har förstått det. Ja, men det här ser lite mysigt ut. Ja, gissas vilken vacker ställplats. Ja, detta här verkar ju vara som en komplett fullträff. 13 euro. Ja, och det är en ställplats som sagt. Och här finns det ju även gråvatten och WC-tömning i plattan. Man måste ringa och boka så att man får koden. Det går inte att komma hit bara, utan man måste ringa och boka. Ja, funkar även med sms-kontakt, för det var så vi hade dialogen med... Ja, jag ringde och då svarade hon via sms att hon inte kunde prata och undrade om vi ville boka en plats. Och så fortsatte vi via sms. Ja, suveränt. Ingen lång strapats idag. Helt perfekt, lagom. Och så landa på ett sånt här ställe. Fina leder runt sjön också som vi kommer att utforska under eftermiddagen. Ja, det här verkar vara riktigt bra. Ja, bara 5 minuter senare så har man nått den lilla byn La Mora. Men innan vi går in i byn så ska vi knata upp till det här lilla färgglada huset. Cerretto Capella. Vad är det? Barolo. Capella del Barolo. Ja, det är ett kapell som några konstnärer har målat i lite glada färger. Och så har det blivit en turistattraktion som står precis mitt i alla vinranker. Så vi får väl se vad vi tycker om detta, men det såg lite mysigt ut. Ja, vyerna kan man inte klaga på. Herregud. Ja, det syns säkert inte på film, men det är en grotesk lutning. Det är som man går ner, halvt liggande. Ska vi gå tillbaka 1 kilometer upp för den sen också? Yay! Då tror jag att vi är värda något riktigt gott ikväll. Oh yes. Tryffelpasta eller tryffelpizza. Vi får se var vi landar. Men någonting med P. Här har vi den. Färgglad och fin. Älskling, det här är med på en av sakerna att se i La Mora. Vi fick i alla fall lite motion. Jag tror att vi får se det att det var, alltså det här kul. Det var väl inget särskilt kanske. Men visst, vi fick se massa vinrankor och annat. Massa magiska vyer.
Ja, detta är en av sakerna som är med och på överst på listan av saker. Säg La Moda så är det Cerato. Nu ska vi upp och så. Ja, såklart blir det också att det är lite ocharmigare när det är mitt i en byggarbetsplats där de renoverar 2 hus ser det ut som. Men nu har vi varit här. Vad har du gjort nu? Jag slår den som en ryggsäck men det gick inte. Kan du hjälpa mig? Snälla, lägg ifrån kameran och hjälp mig istället. Aj, aj. Det var en god tanke men nej, den gick inte att ha som ryggsäck. Jag kan vara din bästa vän och jag kan vara din värsta fiende. Oh. Inte majs. Nej, men det är ju som vass vi har hemma, väl? Ja, Inte det? jo. Men kolla där inne. Vad är det för röda dolmar i vassen? Det ser jättekonstigt ut. Har ni någon kläm på det? Nej, vi vet inte procenten på den backen. Men det var brant. Nu behöver vi något Vatten. kallt vatten, ja. Nu är vi uppe i byn igen. Grazie. Very nice. Cheers. Thank you. Ja, vatten först. Ja, nu är törsten släckt. Nu tror jag att det blir dags för något käk. Restaurangerna öppnar ju lite senare här. Det är ju italienska tider ju. Ja, vi blev varse om det. De tittar på oss och bara, nej men alltså nu finns ju inga restauranger öppna. Kom tillbaka vid 7. Inga problem. Nej. Så att då tar vi ett litet muskat Japp, ifrån... La Trava. Skål. Skål. Det är inte fel det här. Ja, det kom en skvätt regn mitt i vår middagsplanering. Men nu har det slutat. Sen middag idag. Ja, nu ser det öppet ut. Nu ska det bli något käk. Yes! Nu kommer det in ett mästerverk alltså. Så vackert. Nu är jag glada. Och idag har vi upptäckt La Moda. Jätteliten, jättemysig. Precis som Barolo, precis som Barbaresco. En fantastisk härlig morgon. Ser ut som en prins i natt. Ja, och idag kommer det toppen för vi stannar här. Vi har lite saker vi ska fixa med husbilen. Saker och ting som har hänt längs vägen. Inga stora grejer men det behövs ändå tacklas. Oh. 105 watt. Men det är lite kul ändå med alla de här teknikprylarna. För att vi har inte en enda dag behövt koppla in strömsladden. Det gjorde vi inte ens hemma faktiskt innan vi åkte. Så att, so far, so good. Och vi kan ju driva allt i denna bilen, inklusive AC:n i bodelen. Vi har ju kört den i några timmar för det var det vi behövde. Det har inte varit så extremt varmt heller. Vi har max legat på kanske 32 som varmast. Vi har ju 400 watt paneler på taket och just nu så laddar den 109 watt. Men det är ju väldigt disigt idag. Det är ju... Så att det får man väl ändå vara rätt så nöjd med tycker jag. Och det är så att vi har 91%. Just nu så klarar vi oss i 9 dagar som vi står utan att koppla in någonting. Jag får ha en liten extra kopp kaffe
man får ju passa på att lyxa till det nu. Vi har aldrig haft sån här lyx innan. Vi kan bara gå loss hur som helst. Vi går in och trycka på en knapp. Ja, och någonting som vi är rätt så kända för, det är ju vattenfiltrering. Det betyder att var vi än är i Europa så fyller vi fast gott vatten direkt ifrån vår tank. Häng med så ska jag visa hur vi enkelt filtrerar vårt vatten. Här bak i garaget så har vi vårt vattenfilter här som vi har anpassat ifrån BWTs prylar. Gardenanslutningar, bara koppla på. Och sen kopplar vi på den här lilla snutten på denna änden. Och den slangsnutten går direkt till vår färskvattenpåfyllning. Så det betyder att allt vatten vi har i vårt system och i vår tank och i våra ledningar är filtrerat ner till 5 mikron. Och det betyder att när vi har kört vårt vatten igenom här, fyllt vår färskvattentank, så reducerar det kalk, tungmetaller, järn, partiklar, allt möjligt trams som man inte vill ha i sitt färskvattensystem. Ja, det händer ju en grej här. Och jag tror ju att för den här åkt ut, den går i ett spår här inne, och jag tror att det är den som ger det lilla motståndet som gardinen behöver. För den sitter på plats på denna sidan. Och jag tror att det handlar om att man ska bara föra i den i det här spåret igen. Det är liksom ett spår här inne som jag tror den ska föras i. Jag ska ge detta ett försök utan att försöka montera ner det, för att det här är ändå en bil med garanti. Vi vill ju försöka undvika att behöva åka till verkstad för saker som man kan åtgärda själv. Det är väldigt svårt att snacka och fokusera samtidigt, men det är nog för att jag är man. Det var ju självaste fan. Nu har jag fått in den i spåret äntligen, och jag har sån här liten pigg, liten vinkel, jag vet inte vad man kallar den. Så här. Den greppar i den jäkligt fint med den här lilla piggen i alla fall. Så, nu är den inne. Vi ska se om det funkar. Tada! Easy fix! Ja, och det är ju så. Alltid med husbilar så är det ju någonting att pilla med. Även om det är nytt eller begagnat så är det ju alltid någonting som skramlar eller är löst eller vad det än är. Saker och ting som inte alltid rimmar. Och nu har vi ju märkt på vår nya bil också att det är någon skruv här och där som inte har riktigt greppat i materialet, som vi har sagt tidigare, tror jag. Ersätter den med en likvärdig skalle med en grövre gänga så är problemet löst. Här hittar jag faktiskt en liten skruv också till myggnätet. Den var inte riktigt iskruvad. Det är så enkelt. Det är bara att skruva i den. Nu åkte verktygsväskan fram. Perfekt. Check på den. Men jag måste säga att jäklar vilken tyst och solid bil hon är ändå. Det jämförs med vår gamla Biggan. Saker och ting det gjorde det. Det kommer inte riktigt ifrån. Men jag är så positivt överraskad om hur byggkvaliteten ändå är i denna bilen. Den är väldigt tyst, och åtgärder som vi har gjort till exempel med att sätta in Silvi med de här magnetfästena. Det är så värt det, även om det är lite dyrare. Saker och ting står på den platsen där de ska stå. Hon är fantastiskt tyst, och det vi kört på de här skumpiga vägarna. Vi märkte ju en stor skillnad från Schweiz. Där var det liksom inget ljud alls. Inga konstigheter i asfalten. När vi rullar in i Italien, där finns en del att önska. Men fortfarande så jäkla tyst. Det är något litet ljud uppifrån de här mörkläggningsgardinerna och myggnätet uppe i takluckan. Jag har lagt sådana dubbelhäftande silikonremsar för att minska avståndet, det här spelet. För de vill gärna stå och slå om man står på ojämn väg. Men bortsett från det så är det ingenting i henne som låter, och det är helt fantastiskt. Sån jäkla sinnesfrid.
För det är någonting jag stör mig på vansinnigt mycket. Jag kan liksom inte hjälpa. Sitter bakom ratten och hör något rattlande. Jag måste liksom fokusera på var det kommer ifrån för jag blir knäpp. Jag hatar det. Oljud, det värsta jag vet. Vi har latat oss nästan hela dagen. Nu är det dags att ta en liten tur runt ställplatsen. Här är ju en jättefin liten led på 3 kilometer tror jag man kan gå. Så det blir mysigt att se hur det ser ut inne i skuggen. Vi hade helt missat att här är ju banne mig toalett också. Helt sjukt. Hade jag ingen aning. Nej. Ja, denna ställplatsen blir bara bättre och bättre för varenda dag vi står här. Ska vi stanna en natt till eller bara för säkerhets skull? Kanske blir ännu bättre. Helt sjukt. Så mysigt. Nu har vi jobbat ihop en appetit. Vilken motion då? Det var mikromat hon hade på menyn. Så det var ju inte så konstigt att den var lite billigare då. Nej. Vi hittar någonting annat. Men det gör absolut ingenting för vi vandrar så jättegärna i denna magiska vackra by. Äntligen så blev det trippel. Så jäkla nice. Är du nöjd nu? Mycket nöjd. Jag har inte ens smakat men jag vad kan gå fel med tryffel. Så detta var nu bland det godaste jag någonsin ätit. Det är så enkelt men så gott. Lokal tryffel här från området. Lokalt vin från staden. Alltså atmosfären. Ja, det är faktiskt helt fantastiskt. Magiskt. Vad har du fått för något gott nu, älskling? Glass. Såklart. Det är inte ofta hon låter mig röra hennes glass. Det är kärlek det. Det är kärlek. De här kvinnorna kan såna grejer. Jag hade smakat till den. Semifredda. Mums. Sicken grej. Jag åker hit för tusan. Sista kvällen i Piemonte. Imorgon. Då bär det vidare. Då drar vi mot Garda. Vi kommer verkligen sakna det här vinmäckat Lange här i Barbaresco och Barolo och La Moda. Alltså det har varit en oförglömlig upplevelse och så jäkla lugnt och skönt och nära till allt. Massa fantastiska kända vinproducenter samlade på samma ställe. Jag kan starkt rekommendera er att åka hit. Vi har inte sett en enda svensk husbil. Detta här verkar jätteförbisett. Tråkigt nog. Men det kan vi ändra på. Eller det kan ni ändra på. Fantastiska viner, fantastiska människor och maten. Nej, åk hit. Nu ska vi åka till Garda och vara lite sociala med andra goda husbilsmänniskor.